Hallå, jag ville bara störa dig en snabbis. Se till att trycka på ringklockan här nere så kommer du få notis varje gång jag lägger upp en ny video på min kanal. Okej? Okay? Missa inte Thomas Eina Keps. Den hittar du på pandai.se. Hej tjula hoppsan trallala. Här står jag och spelar varje dag. Just det. Så i den här videon ska du och jag sätta ut en stol som vi kan sitta i. Ah, skönt att du ska. Hey, yo! Du tog min stol! Ah, just det. Vänta, det var inte det vi skulle göra. Vi är veterinärer idag, mina vänner. Rackars bananer, vad nice! Så, vi ska se här. Vad är det för fel på din hund? Åh nej, hans hund har blivit förvandlad till en staty. Skojar du med mig? Okej, okej. Vi trycker accept. Yes, yes. Vi ska försöka fixa till den här hunden. Åh nej, han har blivit en staty. Det är det knasigaste jag sett någonsin. Okej, vi sätter ner djuret här. Boom. Nice. Jag vet inte riktigt vad jag gjorde där. Men nu ska vi kolla konditionen på den här stackars statyhunden. Okej, det ser väldigt bra ut. Yes, yes. Och nu ska den här hunden bara vila lite grann. Och när man slänger in djuret här inne, då kommer djurets hälsa gå upp. Ja, titta vad glad den är. Nice deal. Oh, kolla. Mina grannar där borta, de har också en veterinärklinik. Okej, okay, jag tror din hälsa är återställd. Och titta, han är inte en staty längre. Ba-da-ba-ba-ba-bam. Titta här. Här har du din hund, han är inte en staty längre. Där får du. Och tack för pengarna. Men det är inte bara vi som ska hjälpa andra att ta hand om sina djur. Vi ska också skaffa ett djur, mina vänner. Och vi kan välja mellan en brun hund, en ginger cat eller en söt liten kanin. Ska du med mig? Jag och Jimmy var ute och åkte tidigare idag med bilen. Då såg vi att de hade en kanintävling ganska nära oss. Där de såg och hoppade. Så därför ska jag välja en kanin som mitt startdjur. Vad gullig! Ja, att han tittar på mig med sina fina svarta ögon. Ge mig mat! Åh, nej. Okej. Jag ska ge dig mat alldeles strax. Jag måste bara ta hand om en nikund. Kolla, det kommer en nikund, mina vänner. Åh, nej. Det verkar som att den här katten har fått massa spöken som har gått in i hennes själ. Åh, nej. Vi måste försöka... Vad är det här för konstiga djur förresten? Ena stunden är det en statyhund. Och andra stunden är det en katt som blir attackerad av massa spöken. Okej, vi ska se nu. Först måste vi ta och återställa din hälsa. Mat! Nu! Okej, ta det lugnt. Jag vet faktiskt inte riktigt vart jag har mat, om jag ska vara helt ärlig. Så du får vänta lite till så att bunny. Boom! Vi behöver en vila lite grann. Och under tiden kan vi ta emot nästa person. Och nej, hennes hund har också blivit en staty. Boom! Medan den väntar där så ska vi ta hand om spökkatten här. Och nu behöver vi ställa den på den här maskinen som återställer hälsan. Kolla! Nu är det inga spöken närmare vid den. Så alla spöken är borta från den nu, tror jag. Det firar vi med och dansar lite grann, mina vänner. Kom igen nu! Låt oss dansa hela dagen! Boom och bam! Medan du vilar nu, herr spökkatt, så ska jag se till att fixa till nästa statyhunden. Åh, det är jäktigt nu! Boom! Okej. Nu behöver du bara motionera lite grann så att du ser att du mår bra. Hej, kaninen! Stå inte i vägen! Mat! Åh, nej! Brutalt! Då ska vi se. Jo, just det. Det tar vi där. Boom, slänger in dig. Bam, tar upp dig. Och statyhunden måste vila lite. Boom! Här kommer din katt! Och din katt är inte längre besatt av spöken! Men vi har ett nytt problem. Oh my god! Jag vet inte om ni ser det jag ser. Men den där hunden brinner! What? Okej, en sekund. Vi ska se nu. Han äter het chili. Okej. Vi kan nog fixa till det här. Det tror jag. Boom. Vila där en stund. Men se till att det inte brinner upp. Boom. Bam. Återkäll hälsan. Nice doodle. Då tar vi dig nu. Vi slänger dit dig här. Nu ger jag ett anti-chili-medel till den här katten. Hunden. Eller vad du är. Och förhoppningsvis kommer den där elden försvinna snart. Ja, just det. Hur går det med dig? Jo, du ska tillbaka hit och vila. Bam. Så tar dig. Boom. Du ska också vila. Bing. Upp med dig. Spring. Yes, kolla. Den brinner inte längre. Success. Boom. Vila. Plocka upp. Du ska också vila. Fisk. Varsågod. Här har du ditt djur. Vi får så mycket pengar nu. Ursäkta mig. Vi ska se här. Hans höna har blivit besatt av spöken också. Vad är det som händer i den här staden? Okej, vi tar upp dig. Och så ska jag bara ge dig lite exercise. Kämpa. Och varsågod. Nu brinner inte din hund längre. Men mina vänner, nu gör vi så här. Vi har faktiskt jobbat på väldigt, väldigt hårt nu. Och kolla, vi har redan 3 av 5 stjärnor. Skojar du med mig? Det är jättebra ju. Men jag tror att vi faktiskt kan utforska en hel del här. Det känns som det i alla fall. Där borta har vi en butik. What? Eller Paporium står det. Jag vet inte vad det är. Okej, vi går in och kollar. Wow, vi kan bygga till saker inuti vår lilla veterinärklinik. Okej. Vad kostar saker och ting här? 100 kronor. Och vi har totalt 400 kronor. Vi kan faktiskt... Wow, vänta nu. What? Man kan köpa till de här coola byggnaderna. Och även riktigt coola planscher. Den här tyckte jag var väldigt snygg. Vänta nu. Kan jag köpa en ny stol? Okej, vi köper en grön stol. Åh nej, jag har inte råd med någon mer nu. What? Kolla in här. Det här är någonting. Okej, det här var coolt, det måste jag säga. Här kan man alltså öppna lådor.
trådar med olika djur i. Men jag har tyvärr inte råd med det nu. Men det vi ska göra nu är faktiskt att vi ska ta och sätta ut lite grejer här. Boom, okej, där får en stor. Wow, det kommer en kunde då, nice. Där kan jag flytta på dem. Åh nej, jag tog bort den. Boom, vi sätter upp den här planschen där. En stol där, en till stol där. Åh, så tar vi en stol här. Boom, där vi kan sätta ut lite med planter också. Okej, så nu är det faktiskt väldigt fint här inne. Tycker ni inte det? Och vi har jättemånga kunder som är där. Vänta, vad har hänt med den här hunden? Åh nej, den här hunden har svalt en mobiltelefon. Skojar du med mig? Okej, det finns bara en sak vi ska göra då. Boom, först får du stå här. Alltså det har kommit så mycket folk in på mitt. Kolla här, det här är Emilia till exempel. Hon har en snygg juvetröja på sig. Så det betyder att de följer oss, vilket är väldigt, väldigt kul. Så nu är någon Emma här också. Tjena, ska ni verkligen komma och hjälpa mig här? Kolla, den här hunden har svalt en mobiltelefon. Vi måste försöka rädda den på något vis. Jag ska få springa lite här först. Och så där, då har du en nöjd hund här. Och mina vänner, jag kommer att fråga nu Emilia och Emma om de skulle vilja hjälpa mig här inne. Det är så många som behöver hjälp med deras hundar. Och mina vänner, jag skulle vilja att ni skriver nu ner i kommentarsfältet vilket utav följande föredrar du, okej? Okay? Skulle du föredra att ha en hund eller katt, okej? Okay? Så skriv det, hund eller katt. Och skriv också, skulle du föredra att äta jordgubbstårta men med extra snor på? Eller en chokladbanantårta utan extra snor på? Okej, det där var jättekonstiga frågor. Skulle du kunna svara på Denise vad du hade valt? Okej, hon hade nog valt en... Oh, snygg hatt. Riktigt rackars snygg hatt. Okej, mina vänner, vi måste springa tillbaka nu. Inte mig här. Rackars banan är det... Oh, nej, jag gick fel. Det var en teleport här. Rackars, vi går hit. Det här får mig lite grann att sakna Hina. Vänta en sekund. Titta lilla Hina här. Alltså, det var länge sedan ni såg henne på den här kanalen. Och jag vet att det är många av er som tycker om henne. Hina faktiskt... Hon har en kompis som heter Diva som brukar komma och hälsa på. De leker med varandra väldigt, väldigt mycket. Vill du ligga där, Hina? Titta här. Hina, jag kan säga en sak. Att om du skulle bli sjuk, då är det trygga händer. För jag och mina vänner där borta, vi har nämligen byggt världens bästa veterinärklinik. Ja? Den är riktigt, riktigt bra här än. Så du kan vara helt lugn ifall du skulle stuka tassen, eller bryta svansen, eller jag vet inte riktigt, äta upp ditt egna morrhår eller något. Jag vet inte riktigt, kan man göra det? Okej, så hur som helst mina vänner, jag hoppas ni hade en jättetrevlig stund här tillsammans med mig idag. Det hade jag i alla fall. Och hörni, vi ses snart igen i en ny YouTube-video. Och fortsätt alltid vara så sprudlande härliga som ni är. För ni är fina, precis som det här. Glöm aldrig bort det!